Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Event Center, premiär den 15 september. LG Trim, motorrenoveringar. Ja, Erik Nilsson Allansson, de pratar om 8:e, 9:e, 10:e säsongen för dig. Kommer du ihåg hur många säsonger du har spelat i laget? Nej, 14, 15 kanske, något sånt där. Någonstans där omkring. Du har ju varit på väg kanske att sluta och sådär, men du har ändå fortsatt här. Har du fått tillbaka suget riktigt för innebandyn? Ja, det har väl inte varit borta helt något år egentligen tycker jag, men det är väl efter några säsonger där så har man varit besviken och tänkt tanken i alla fall, men nära har det nog inte varit riktigt. Vad tänker du nu då med det här läget ni är i nu? Du har ju varit med i alla möjliga lägen här för Karlstads del. Det är ju verkligen ett nytt läge vi har hamnat i. Ungt lag. Vi är väl några få kvar som är rutinerade. Så på det sättet är det en nytändning, absolut. Det ska bli kul att se. Och inte ha favoritskapet på oss för en gångs skull. Du har ju känt lite på de nya killarna. Vad tänker du? Det är ett gött flow tycker jag gänget, som vi inte har känt på några år tycker jag. Unga, hungriga killar som vill uppåt liksom, och i år har de verkligen chansen att visa vad de går för. Så det är kul. Du blir lite av pappa i det här gänget och de kan komma och fråga dig eller kanske det går till den här klubben? Nej, men det, är alltså, det gäller ju bara att ta för sig. Jag minns ju själv när man var ung och lovande, man får säga så. Direkt på chansen ska man ju visa att man vill det här och verkligen ge 100 i varje situation. Även om det blir någon sämre match då, men det är ju bara att ta nya tag och visa vad man går för. Vad tänker du för målsättning då? Jag spelar ju för att vinna. Det är väl inga stycken i stolen med, men en dröm vore att vara topp 4 liksom. Det är ju jättebra för oss, men vi har inte satt några mål här riktigt. Nu är vi här och latchar lite och sen får vi se. Helt enkelt. Hur har träningen varit under sommaren då? Bra! Nu i juli är det ju egen träning med två frivilliga i veckan då. Men annars har det varit jättebra tycker jag. Christian har kommit in med en träning i veckan som har varit stenhård. Ett litet grispass. Och, nej, det har varit bra. Det har funnits lite att ta där. Ja, och det är ju det är jättebra att ha en sån träning i veckan. Man verkligen får ta ut sig ordentligt. Nej, så det har varit bra. Varför ska folk se er under vintern nu? Är det, ni kommer överraska, tror du, eller? Ja, det tror jag. Det är väl många som inte räknar med så år. Sen tror jag att det blir bättre lagsammanhållning i år än det har varit tidigare år. Och det är bara det värt att entrépengen kommer man kolla. Är det dags att kliva fram? Ja, det är väl det. Det är många nya unga killar som man börjar bli lite äldre i det här laget. Det är lite ovant att känna så, men det är mycket nya unga namn. Men det är kul. Ja, så är det absolut. Jag känner mig både vi har varit med några säsonger nu, så att det är dags att steppa upp lite och vara med och vara en av dem som lär de yngre, kan man inte säga, för vi är ganska unga vi med, men som ändå bidrar med poäng och hjälper laget att vinna matcher. Vad känner du runt, för det kommer bli en ny roll lite grann här nu då, vad säger du Jesper? Ja, det blir ju så, när vissa etablerade och äldre försvinner så får vi yngre ta mer plats. Men jag tycker det ska bli roligt, jag känner att det är våran tur, om man ska säga. Alltså, vi har väntat lite på att få en större roll. Och det är väl nu man får den, det är väl nu man måste ta den också. Ni brände ju kvalet här och nu hamnar ni i det här läget. Vad säger du Gustav? Känner du också det att nu är det chansen? Ja, absolut. Det är klart det är många som Jeppe var inne på det. Lämna lite tunga namn och så. Om vi har bägge två varit med nu i två säsonger och varit. Och så nu får man chansen då på riktigt kanske och verkligen ta den då och köra hårt med.
när det får en större skillnad om man har spelat i andra lagen jag spelar i och kanske har den rollen ni har haft förut och mot den som ni hoppas få nu då? Jo, men det är klart att både jag och Jeppe var väl ganska starka i våra juniorlag bägge två och hade en ganska viktig roll där, så nu blir det att man får kanske lite ännu mer viktigare roll i A-laget och så det är bara kul. Och... Ja, så är det ju. Men det blir ju mycket så naturligt att när det är jämnt i matcher i slutet och de ska avgöras, då spelar ju såklart de som är mest etablerade och de som ja, de tyngsta namn, vad man ska säga. Så då blir det ju att man hamnar lite på sidan. Men nu har vi ett väldigt ungt lag, så att nu är det inte så många mer etablerade som man kan sätta in. Det är ju de minuterna som utbildar också. Ja, exakt. Vi är ju trots allt fortfarande ganska unga. Vi är 20 bägge två, så det är... Det är många innebandy och kvar och liksom bara genom att utvecklas och spela mer. Målsättning? Det är väl att vi ska vinna så många matcher som möjligt och bara köra på. Ja, samma det. Vi börjar så. Får vi se. Kval tycker jag väl ändå att skulle vara roligt att nå till. Vi har väl inte siktat, vi har väl ingen mål uppsatt riktigt än. Men det är något som skulle vara roligt. Det var ju en tuff avslutning här förra året. Har ni städat bort den nu, känner du? Ja, det har vi gjort. Absolut så kände vi när vi gick in i kvalet att vi hade en bra form, men Kalmarsund var stråtvassare än oss. Så bara bita ihop och köta nya tag. Lite nytt lag också då, vad säger du om det? Nej, men det tycker jag det känns positivt. Att det känns som att nu måste vi liksom en gång för alla starta om och in med yngre, bygga lite mer långsiktigt och... Det är det vi gör nu och vi har här ute. Vi har flera unga, duktiga killar som vi hoppas nu tar ett kliv till och blir fullfjädrade allsvenska spelare. Christian Mandela med och skjuter på lite grann också. Ni, vad jag förstått så har ni lagt lite extra på försäsongsträning i år. Ja, så är det ju absolut. Och vi ska ju också ha ett nytt sätt att spela här för Karlstad. Och då kommer det krävas att det är en bra fysik. På laget och om vi ska kunna spela som vi vill och jag tycker de ser ut att vara i bra trim så det känns hoppfullt. Det blir inte så mycket backa utan det blir mycket jaga. Ja, tanken är ju att vi ska förlägga spelet mer till offensiv zon och inte som mot tidigare år. Nu har vi byggt väldigt mycket back. Nu ska vi försöka förlägga spelet mer i anfallszon och ja, spela mer där helt enkelt djupare ner i zon. Fråga de andra här lite grann om målsättning också. Vad tycker du är man ska ha för målsättning? Ja, till att börja med här nu så gäller det att vi etablerar oss på något vis här i Allsvenskan. Vi vet inte riktigt vart vi står faktiskt, om vi är fågel eller fisk. Det får ju lite här träningsmatcherna utvisa och hur de tar till sig också det här, vårt nya sätt att spela. Så det kommer att vara en tuff period här på försäsongen och förhoppningsvis så är vi sitter där till säsongspremiären, den riktiga seriepremiären. Spännande. Ja, det ska bli jävligt kul. Värmen är där ute, men ni känner på golvet nu. Ja, men så är det ju. Det närmar sig ju här och så vi har kört en 3-4 pass här inne trots värmen då. Tuff kval där mot Kalmarsund här och förlust här. Hur gick tankarna? Ja, du fick väl smälta en vecka eller två kanske, men hur har tankarna gått sen och hur har du tänkt? Det är klart att det var tufft det som hände i kvalet, men det gav ju oss som förening en chans att starta om lite grann och se ur ett längre perspektiv. Då. Det kommer ju en elitlicens här som införs från nästa säsong. Då. Och så nu är det ju fokus på att klara den och få ihop ekonomin i första hand. Och då blir det, då får vi börja om lite grann med yngre killar och se ett, som ett långsiktigt projekt och kanske 2-3 år framåt. Men vi vill ju tillbaka till SSL, det är ju hela tiden målsättningen. Men det är inte huvudfokus i år att vi ska upp direkt, utan det får ta ett par år. Kanske inga tunga värvningar som har varit tidigare, men nu gäller det att ni får upp de unga ett steg till då. Ja, men så är det ju. Det är klart att spelarbudgeten har ju minskat
jämfört med tidigare år. Och då, det är klart att då blir det ju inga tyngre värvningar som du säger. Utan det blir unga killar som vill satsa på det här. Och sen har vi fått in två av Skoghalls bättre då. Thorén och Daniel Ed. Sen har vi fått Daniel Lund, Skattkärs bästa enligt mig då. Tillsammans då med våra unga som vi har flyttat upp från Division 2 då, så tror vi det blir en bra mix och ett spännande lag att se på. Karlstad innebandy ska vara ett lag att utvecklas i också då, hela vägen nerifrån upp. Ja, men så är det ju. Vi har ju en fantastisk verksamhet där. Vi har 45 lag anmälda i år till seriespel och över 850 medlemmar tror jag blir aktiva i år, så det finns ju att plocka av, men det är klart att herre och dam ska ju vara i SSL. Det är det som ska driva föreningen framåt, och just nu är vi är där med damen men inte med herre då, så att då får vi jobba hårdare och se till att vi kommer dit då. Om vi tittar på laget här nu då, tappade första målvakten här, och hur har ni resonerat på målvaktssidan? Ja, men vi plockade ju in Pontus Sarins förra året från Västerås. Det var ju lite med tanke på att vi kände nog att Niklas Nilsson, eller Lindehult då, som han heter, jag säger alltid fel tyvärr, att han gjorde sista säsongen där, så att Pontus är redo och var första målvakt. Men sen hade vi lite tur här, vi har fått hem Adam Hedin från Granlo. Adam är ju en Karlstad-kille. Granlo gick i konkurs och då kände han väl att det var dags att flytta hemåt där. Så där hade vi lite medstuds. Så nu har vi två riktigt bra målvakter som kommer slåss som första spaden där. Så att, där hade vi tur. Backsidan, tunga tapp där med Wiberg, Kristoffer Persson. I alla fall mycket rutin som har försvunnit där. Hur tänker ni där? Jo, men så är det ju. Men samtidigt så var vi i det här läget att det skulle bli en generationsskifte då. Och då är det klart att då kan inte alla de äldre fortsätta. Hur gärna man än vill ha med dem i laget så går det ju inte. För då får man aldrig in något nytt då, eller upp något nya. Så att vi tror ju jättemycket på Jonas Linder, född 99. Vi tror jättemycket på Adam Wedberg, också född 99. Sen har vi plockat upp Viktor Bugarski och William Colling som är född 00 från vårt Division 2-lag. Så att det finns jättemycket talang där, och bara hoppas att de blommar ut på det sättet som vi vill och tror då. Forwardsidan, ni tappar Kevin Björkström, Adam Colling, två av de bästa spelarna i Allsvenskan här. Ni får ersätta dem på fler gubbar. Ja, det är klart att Adam gör ju 70 poäng och Björksson var ju fantastisk också, så att det är klart att det är inte lätt att ersätta dem med två gubbar rakt av som du säger, utan det får försöka sprida ut målskyttet och poänggörandet lite grann och se till att släppa in färre också då naturligtvis, så att, men det är klart att det är otroligt tunga tapp, och så är det ju. Hur ser du på den söderettan då som ni ska spela i nu? Ja, men den känns ju lite svagare faktiskt mot tidigare år. Vi har ju fått upp fyra lag ur söderserien de senaste två åren. Och det är klart att det märks på kvaliteten då. Så att den känns lite svagare tycker jag. Men fortfarande en bra serie då. Varberg kommer ju bli bra, Visby blir bra, Onyx kommer bli bra. Så de tre tror jag kommer vara lite för sig själva där uppe. Och sen kommer det bli en 5-6 lag som slåss om den där sista playoffplatsen då. Är det realistiskt att ni är en av dem? Nej, det tror jag väl inte att det är egentligen, om jag ska vara tråkig då. Frågar du någon med lite mer positiv person så kanske han tror det. Men jag tror att realistiskt för oss är 5-6 där någonstans, tror jag. Cirkus två månader start av serien här. Ni börjar med två bortamatcher av olika anledningar. Mm. När startade de? Ja, vi börjar 22 september va? Och börjar med Malmö borta, och det är klart att det är en tuff bortamatch. Vi tog en poäng mot Malmö förra året och då var vi ett topplag. Så det är klart att det blir fullt åka direkt där, men samtidigt så av olika anledningar så kunde vi inte vara här i hemmahallen, och då blir det två borta matcher på släng. Så att det är inte så mycket. Då får vi ju två extra hemmamatcher efter ju. De får se det positivt. Kanske bra med lite unga spelare om de får en lite lugnare och starta på bortaplan. Ja, så kan det ju absolut vara. Absolut. Och sen om man åker till Malmö så är det ju lika bra att göra det på en gång. Så slipper man åka dit mitt i vintern sen. Så att åka dit när vägen är fin. Så att jag ser det bara positivt.
Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september. LG Trim, motorrenoveringar.